Du är med. Hej Plexus. Hej, hej. Några. Har du något godis att ge dem? Och lite kex hundarna. Det var farbror Jakob har. Titta, julkex. Det är lyx för hundarna som är kvar de här sista dagarna. Ja. Extra lyx på dagis. Jag vill inte du ha någon, va? Jag ska väl äta godis. Godis. Jag tror lilla Daisy vill ha där också. Okej. Och en liten. Det här är goda. Och lilla Olivia. Så har du en liten Plexus. Och lilla Ossie. Och lilla Ossie. Men vänta, du får inte en. Och så kan han ha sin där och tugga på lite, tror jag.